Ja, då har vi redan avhandlat dagens OS-fråga. Tack för det, Kenny. Du kan få anställning här när du vill. Ja, tack så bra. Jag antar att du har lite annat att göra. Ja, jag har en del att göra faktiskt, men det är roligt att vara här då. Mm. Frågan gäller ju de här två OS-gulden. Vilka mer som har två OS-guld av svenska hockeyspelarna? En liten unik skara faktiskt. De kom ju 94 i Lillehammer och 2006 i Turin. Du blev vittne, Daniel, till det senare guldet. Mm. Vad var det? Det var skithäftigt. Ja, det var en häftig liksom, turnering helt och hållet. Så gjorde man handen rätt så häftigt också. Men, kommer ihåg det. Liksom, vilken grej det blev. Liksom, världsmedia liksom, av att han spelade i andra divisionen i Sverige. Och blev sig till OS bästa back. Ja, det var en riktigt häftig turnering. Det var häftigt att följa honom på plats. Hur var det att bli utsedd till OS bästa back? Ja, det är ju jättesvårt. Jag menar, det är ju inte från egentligen nu när karriären lagt av om man börjar tänka tillbaka på sina priser. Och standardfrågan är ju alltid vilka de bästa priserna är, det bästa man har vunnit. Och, där kom det ju fantastiskt högt upp på listan. Så att, det var väl lite overkligt just då när media började skoja med mig om det, tyckte jag. Men det var det visst inte. Det är 12 år mellan de här gulden. Vilken årgång var bäst egentligen? 94 eller 2006? Kan man säga det? Nej, det tycker jag inte du kan säga. Så det är två vitt skilda turneringar. För att 94 i Lillehammer, då var det ju, om man nu kan kalla det amatörernas afton. Det vet jag inte om man kan kalla det egentligen. Men NHL-proffsen var ju inte med 94. Man hade lite mer förberedelse tillsammans som lag. Däremot 2006 var ju NHL nedstängt och i princip samma förberedelser som denna. Jag kommer ihåg att Detroit-killarna hade tappat sina grejer på vägen till Turin och de fick dem på morgonen när vi spelade match på eftermiddagen. Så i Turin hade vi inte ens en träning tillsammans som lag innan vi började. Och det gick ju bra båda gångerna, så att, jag tycker inte man kan jämföra dem på det sättet. Mm. Roger Hansson var med 94 också, ja. Rögles sportchef. Som ni förstår så kommer det här programmet kretsa mycket kring ishockeyn och Tre Kronor som möter nu i första hand Vitryssland och så Finland på söndag, va? Tidigt morgonen, klockan 6. Men igår så först ska vi lyfta på hatten för Anja, för igår så fick vi ett brons, Sveriges tredje medalj i de här olympiska spelen. Och lite bragdartat får man väl ändå säga. Även om Niklas Wikegård igår sa att det här är ingen bragd, det är ingen bragd, det är ingen bragd. Jag vet inte, han sa det nog 10 gånger tror jag. Det är en stor prestation men ingen bragd. Hur ser ni på det? Nej, jag tycker det är helt sjukt att hon kan överhuvudtaget stå på ett par skidor så få timmar efter en sån smäll. Att hon vågar se ut i det störtloppet, jag fattar ingenting. Grymt imponerad. Nej, jag också. Jag menar, bragden i sig ligger ju inte att hon vinner brons, utan bragden i sig ligger att hon åker ut där mindre än 24 timmar efter på samma backe med samma hopp och alltihopa. I och för sig hade de ju tonat ner det lilla hoppet där hon tappar balansen sist i, men ändå att man ändå ger sig ut och man kör så pass bra som hon gör, det är ju där bragden ligger i sig. Måste ha en helt sjuk smärtgräns, för det måste ju ha ont i hela den kroppen efter en sån vurpa. Pernilla Weber sa ju det också, att hon har en smärtgräns över många andra. Men å andra sidan så säger hon också att det är sitt sista OS. Jag menar, hon har tränat för det här OS-et i 4 år och då, jag kan säga, men har man varit där så har man en smärtgräns just då. Det hade varit annorlunda om det varit en vanlig världscup, tror jag, för då tror inte jag hon hade gett sig ut dagen efter så. Inte i tävling, men som träning hade hon nog gett sig ut, men OS är OS och det är väldigt speciellt, det är få förunnat att få vara med. Man känner inte efter på samma sätt kanske. Du har spelat en VM-final med bara lite tre VM. Ja, men det var bara VM då. Nu har vi sagt bragd 20 gånger och det är ett otroligt slitet uttryck i OS-tider. Vad är en bragd egentligen? Den diskussionen kommer upp när bragdgullet ska utses varje år också. Jag gör något som ingen förväntar sig. Liksom. Mm. Något som toppar allas förväntningar. Jag håller med om att det är lite slitet. Det används hela tiden, tycker jag. Ja, det kan jag. Ja, ni behöver inte hålla med. Det är bara en reflektion. Ja, jag håller med dig om det. Faktiskt. Att så fort man vinner något så är det en brag. Men jag menar, det är som Daniel säger. Så att det är något
utöver det vanliga man inte har trott på. Du sa det i förra programmet att just bragd då, att om Tre Kronor vinner guld eller överhuvudtaget tar medalj så är det en bragd. Hur ser du på Sveriges chanser, Kenny? Sa jag det? Ja, du sa det faktiskt. Vi kan... det är man. Nej, men alltså, jag tror Sverige har en jättebra chans att ta medalj. Man måste ha tur och man gäller att ha en bra målvakt på slutet av turneringen. Nu i början på turneringen ska man spela ihop laget och man ska bli bättre och bättre ju längre turneringen lider. Men när man är tillbaka till det här, är det bragd eller inte bragd, men Sverige tycker jag är medaljfavoriter och ska vara med och slåss om det, och då vet jag inte om det är bragd om man tar brons. Jag säger Vitryssland. Vad säger du, Daniel? Jag får sådana flashbacks. Jag satt typ här bak och så var stor sal och här och så kom Kenny. Bra beskrivet, Daniel. Vi ska få en rekonstruktion faktiskt av målet. Vi ska till Olympiarinken i Helsingborg. Marcus Ekdahl finns där och han har besök, vet jag. Det största svenska idrottsfiaskot sedan Japan 1936. En katastrof. Största skammen för svensk ishockey. Recensionerna av det svenska hockeylandslagets insats i Salt Lake City 2002 var inte nådiga. Och allt berodde på en enda förödande match och i förlängningen ett enda katastrofalt mål. Blåbärsnationen Vitryssland skulle avfärdas. Tre Kronor var i princip redan klara för semifinal. Men det fattade inte Vladimir Kåpert. Vid ställningen 3-3, 17-36 in i tredje perioden skickar han iväg ett högt skott från mittzon. Tommy Salo i Tre Kronors kasse väljer att glömma allt vad han visste om konsten att vara målvakt. Han hoppar och pucken studsar in via hans axel i mål. Hur kunde detta ske? Därför kände vi att vi var på sin plats och återskapa det här förödande målet. Och till min hjälp har jag två stycken HR-sera som kommer få presentera sig själva. I rollen som Vladimir Kopak, då har vi Kevin Eriksson. Och hur känns det att spela Kopak? Det är alltid kul att göra mål på Sverige. Och som Tommy Salo har vi vem då? Mattias Nerevall. Och hur känns det att spela en stjärnmålvakt? Jo, det är alltid roligt att spela en legend. Tack så mycket. Och själv ska jag axla rollen som Kenny Jönsson som förtvivlat försökte avstyra målet. Hur tänkte du här, Kenny? Katastrofen! Tack för den uppvisningen, Marcus. Ja, vad tänkte du där? När du ligger där. Det är väl samma tankar fortfarande som man gjorde där. Ord som man inte får säga i media och tv. Så att, men det är bittert fortfarande. Ni fick otroligt mycket skit och framförallt naturligtvis Salo. Berätta lite om... det var väl kanske lite för oförskämt. Okej, vi var jättefavoriter och vi hade gjort det jättebra på hela turneringen fram till den matchen. Och, det var lite oförskämt. Det blev lite väl för mycket tyckte jag på Salo. Vi trots att ett lag som vinner och förlorar. Och när man då ger sig på hans systers barn i skolan, det tyckte jag blev lite väl för mycket över hur vi behandlades. Där går det lite för långt. Omklädningsrummet och stämningen efteråt. Är det toppade listan över tråkiga minnen i ett omklädningsrum? Ja, det är så inte många år, det är i alla fall den timmen vi satt där. Eller vad det nu var. Och det fanns inte så mycket att säga till varandra heller, utan det var mest självklart en jättebesvikelse. Och det är ingen som slog sönder något? Nej, inte vad jag kommer ihåg i alla fall. Inte just nu, men det tog ju en lång stund också innan alla var samlade tillsammans igen. Man ska ju alltid gå igenom den här mediasektionen efter matchen har slut. Och innan alla hade kommit in och varit samlade igen i omklädningsrummet så var det ju säkert en halvtimme innan sista man kom in igen. Och, då var det kanske inte läge att börja slå sönder ett omklädningsrum heller. Och då hade det bara spett på ännu mer på medias redan svarta rubriker. Mm. Får jag bara fråga en grej, jag skriver lite om det här med gruppspel idag och teoretiskt. Det är bra om det inte går varken för bra eller för dåligt i ett gruppspel, att en lagom är rätt så bra där. Där i Salt Lake gjorde ni ett helt fantastiskt gruppspel. Jag kommer ihåg att jag var helt chockad av hur bra ni spelade. Ni spelade ut Kanada efter en utår och liksom
Ni hade tre raka segrar och spelade fantastisk hockey. Låg inte det i fatet liksom när ni kom till kvartsfinalen sen, att det hade gått för bra? Att det var... Jo, det kan det nog ha gjort. Lagom är nog alltid bäst, tycker jag, när det ska gå igenom ett gruppspel. Går det för bra så kanske man blir för mallig och tror att det går för lätt och bara trycka på knappen, men så lätt är det inte, och det är inte så stor skillnad när man väl kommer dit. Det är trots allt de åtta bästa lagen i världen som finns, och just den här gången hade vi inte marginalen på vår sida, och jag kunde lika bra tagit på Salos axel och studsat över. Och så hade vi vunnit på sadden och alla varit jättenöjda att vi har gått vidare, dock med stora problem, men marginalerna är små när man kommer dit. Tiden rinner iväg. Du har ju redan ställt OS-quizen, och alla som skickar in till sportbloggen.hd.se får biobiljetter, så här får du också två biobiljetter. Ja. Tackar, tackar. Fortsätt skicka frågor till vår tävling. Adressen ser ni här. Vi får ju mycket mejl till sportbloggen. Vi får också gamla hederliga kuvert. De finns fortfarande med frimärke på. Hej Sportsnack, tack för bra program. Ska man kanske börja med, vet inte om man kan göra så här, men jag såg att ni skulle få besök av Kenny Jönsson i studion på fredag och tänkte då att en signatur på min sons Rögletröja skulle sitta fint. Kan du ställa upp på det? Ja då. Han heter Tage och bär tröjan vid varje match. Tack på förhand. Hälsningar Rögle, pappan. Roligt att vi har unga Rögle-supportrar faktiskt. Ja. Så unga. Tage sa du, va? Tage, ja. Och under tiden så gör jag mig redo, för nu ska vi spela av reprisen här. Från den klassiska OS-finalen var det ju 2006 i Turin, Sverige mot Finland. Med Henke Lundqvist i mål, va? Egentligen så vi satt Finne målvakt där, för Lindström var precis här när han sköt. Ja, just det. Jag satt här. Ja, men då gör vi så. Då gör vi så här. Och så får du vara finsk målvakt, Jenny. Ja, men den var bra. Så jag, men lite synd i och för sig då, för då får man inte vara med och vinna en gång till. Varför hoppar? Vem var det som droppade först? Sudden. Om du bara sätter dig där, Kenny, på andra sidan. Eller du kan sitta där i och för sig. Så här gick det till. Ja. Och Sudden, tyn puck. Sundin tekar. Foppa kom. Fick sin back på sig. Droppade den till Sundin som kommer efter. Och sin tur droppar upp den till Lidström som... Jajamän. Skjuter i mål. Och vem är den som stod i målet, tänker jag. Nej, jag lovar inte ställa frågan på det. Den finske målvakten, Kuprisov. Micke, nej vet han, just det. Kuprisov räcker. Kiprosov. Kiprosov tror jag det var, ja. Precis. 3-2 vann Sverige med i alla fall. Bra.